Våran spelare ligger ju som en död fisk på ground och verkar inte göra någonting. Nu ska vi fixa i ordning det där. Vi ska få spelaren att röra på sig när vi trycker på tangentbordet. Och det behöver vi kunna snappa upp i programkod. Och vi snappar upp tangentbordsnedtryckningarna i programkod och sen så vill vi ge liksom en knuff på våran spelare så att den faktiskt flyttar på sig hemskt gärna åt det hållet som vi har styrt den åt. Våran player som sagt har ju vissa komponenter med sig sedan tidigare. Vi har en mesh renderer som jag stänger ner. Vi har en sphere collider och så vidare. Så vi har en del olika saker på våran spelare. Jag vill göra en ny pryl på våran spelare. Jag tar och stänger ner fliken våran mesh collider flik där. Jag vill göra en ny komponent och eh, Komponenter finns det ju massvis av. och Det jag vill göra nu är att göra ett skript för att kunna hantera det där. Jag kallar mitt skript för Player Controller. För det är precis det som mitt skript ska göra. Så vi skapar det där skriptet. Skriptet landar utanför mina mappar till att börja med. Så jag markerar Asset och gör mig en ny folder som jag kallar för Scripts. I den mappen tar jag och lägger alla mina scripts. Så jag markerar play kontrollen och drar in i Så där då var det skriptet flyttat. Återvänder till min Player. Jag vill nu göra någonting som har med script att göra i min Player Controller. Så jag dubbelklickar på play kontrollen för att få upp kodfönstret till Unity. Okej, vad vill jag göra för någonting då? Jag behöver ju på något sätt kunna hantera min spelares fysik. va? Det är det jag vill åstadkomma. För att ge någonting till spelaren som har med fysik att göra så i Unity så kallar man fysikaliska saker för rigid body. Jag vill ge min spelare en rigid body och det är den här rigid body som jag ska hantera för att knuffa den så att säga rigid body är den pryl som har med fysik att göra så jag lägger till en rigid body på min spelare och återvänder till Unity. Vad vill jag då kunna göra? Jag trycker det är någonting med rigid body som jag vill ändra så vi tar väl och skriver rigid body. Jag vill läsa dokumentation om det här så antingen så jag kan skriva bara ordet som jag vill söka efter och antingen går jag upp under Help och scrollar ner i listan och ser API Unity API Reference kortkommandot kontroll allt Enkel fnutt. Skulle den här kortkommandot inte vara så bra så kan man byta kortkommandon i Visual Studio. Under Tools och Options, Keyboard, där finns under Environment. Där skriver jag i den här sökrutan som dyker upp där. Där söker jag på Unity i den här sökrutan. Då får jag upp alla saker som har med Unity att göra. Vi står rätt till Unity också. Här finns bland annat någonting som heter Unity API Reference. Kortkommandot till den här är ctrl alt enkel fnutt. Det kortkommandot har jag satt. Om jag vill ha ett annat kortkommando så kan vi väl ta bort det där kortkommandot och trycka in något annat. Shift ctrl alt 4E till exempel. Det var ett ganska dåligt kortkommando. Jag tar och suddar bort det där kortkommandot och skriver ett som jag vill ha istället. Jag gillar kontroll, allt och enkelfnutt. Det ligger bra till på mitt tangentbord så jag säger den kortvägen och assign. Nu ser jag att kontroll, allt och enkelfnutt är kortkommandot för att nå dokumentationen. Så, Ridid vill jag ändra på, eller jag vill hantera Ridid Så jag skriver ordet som jag vill hantera och trycker in mitt kortkommando. Hur vill jag öppna hjälpen? Ja, jag vill alltid använda HTML-filer och Microsoft Edge. Här får du upp information om Ridid En förklaring till vad Ridid är alla olika egenskaper som rigid body har. Den har angular drag, den har center of mass, den har... Det och det och det har den. Under det så finns det publika metoder. Publika metoder är vad jag kan göra med objektet. Väldigt tidigt i den här listan så ser jag att det står add force. Adds a force to the rigid body. Det råkar ju vara precis det jag vill göra. Jag vill veta mer om adforce så jag trycker på adforce. Det är en länk som tar mig till den här sidan. Som vi ser så när vi är och gör på hjälpen så är vi på den lokala datorn hela tiden. Det finns naturligtvis även dokumentation på webbsidan, men när jag installerade Unity så installerade vi ju med den här dokumentationen så är det det som jag får upp nu. Jag slipper gå ut på nätet hela tiden för att hämta dokumentationen. Jag kan till och med sitta i skogen och göra spel därför att dokumentationen ligger på min lokala dator. Okej, vi läser vidare här. Add a force to the rigid body. Jag använder den på det här sättet. Jag säger add force på en Ridded Body och det den vill ha som indata verkar vara en vektor 3. Vad är en vektor 3 för någonting? Vi trycker på vektor 3. Ja, en vektor 3 verkar vara någonting som används för att representera vektorer och eh, punkter i Unity. Spännande, spännande. Vi hoppar till en sida. Hur använder jag då den här Ridded Body? Ja, det verkar som att jag i startfunktionen definierar upp, eller rättare sagt jag har definierat upp en Ridded Body och sen så använder jag Get Component för att ge mig en referens till den där. När jag väl har referensen till den kan jag säga Add Force på min pryl och det den vill ha som indata är det här vektor 3, det kan jag se här uppe. Så nu vet jag lite mer om vad det är för någonting jag är ute efter. Så någonstans så vill jag kunna säga add force. Det här add force ska göras i en funktion som heter... Eh, FIXED UPDATE, tappar namnet där. Så det finns massvis med olika färdigskapade funktioner i Unity. Vissa funktioner, eller en funktion som heter START, den körs så fort objektet skapas så fort Unity startar så att säga. Det ligger i startfunktionen. Vi har en funktion som heter update som då görs varje frame. Är det ett spel som går i 60 frames i sekunden så 60 gånger i sekunden så inträffar den här funktionsanropet till funktionen update. Det finns en annan funktion, en kompisfunktion till update som heter fixed update. Skillnaden mellan update och fixed update är att i funktionen fixed update där vill vi placera saker och ting som har med den fysikmotorn att göra. Det funkar att lägga den i update också, men vi vill skapa det där i fixed update. Så jag skriver fu, bläddrar ner i listan ser att det står fixed update i listan så bara skriver fu skrolla ner till fixed update och trycker på tab. Så har Unity hjälpt till att fylla på alla saker där. Så på något sätt vill jag säga add force. Det är på det sättet jag vill göra. På något sätt vill jag skriva add force, men det som jag ville skicka in till ad force det var ju en vektor 3 ja, på något sätt är det ju en riktning som jag vill skicka in riktning på något sätt vill jag skicka in en riktning till den här Add force så hur får jag tag i riktningen och hur kan jag få tag i min ridded body Ja, jag börjar med att definiera upp min Rigidbody. Jag säger Rigidbody och vi kan väl kalla min Rigidbody för RB. Sen i startfunktionen, när vi startar igång alltihopa. Det låter som ett bra ställe att ge den här referensen till Rigidbody. Jag säger get component och säger att jag vill hämta in komponenten Rigidbody. Nu ska vi tänka på hur funkar då det här? Vi befinner oss i skriptet PlayerController. Controller. Jag hoppar tillbaka till Unity. Vi befinner oss i skriptet PlayerController. Controller. Här nere har vi skriptet. Där har vi skriptet PlayerController. Controller. I skriptet PlayerController Controller så kan jag då hämta in alla tänkbara olika komponenter som finns i mitt spelobjekt. Player är mitt spelobjekt och mitt spelobjekt innehåller till exempel en transform, den innehåller en svär, en renderare av sfären, jag har en sfär-collider, jag har ett skript, jag har en ridded body, jag har ett material, Skriptet är en av alla olika komponenter i det här spelobjektet och rigid är en annan komponent i spelobjektet. Nu vill jag komma åt rigid för det är den där som jag vill ge en knuff. Så jag säger i startfunktionen, ge mig en referens till den här rigid den här grejen som jag kan ge en knuff helt enkelt. Så. Vad är det då jag vill knuffa på här nere? Ja, det är ju min rigid body som jag vill ge en knuff. Rigid body vill jag knuffa i en viss riktning. För att få reda på vilken riktning som jag vill knuffa objektet i så behöver jag ju läsa av tangentbordet för på tangentbordet så sitter det ju någon armstackare och trycker på pil upp och ner och höger och vänster och sånt där för att knuffa kulan åt olika håll. Jag behöver snappa upp det där på något sätt. Hur gör jag då för att snappa upp saker? Ja, till att börja med, så det jag vill snappa upp är ju inte en fysikalisk sak. Tvärtom, det är ju en tangentbordsgrej. På något sätt vill jag snappa upp att man har tryckt på en knapp här. Jag vill snappa upp en input helt enkelt. Så hur funkar det? Skriver ordet input och antingen om man trycker kontroll alt enkel som jag hade på mitt tangentbord eller om man ställer muspekaren över där och går upp under Help och trycker Unity API Reference så får vi fram Jajamensan, här fanns ju massvis med hjälpsidor som har med input att göra. Input Hanterar, ja vi kan läsa själva vad det är för det är någonting som det hanterar. Den verkar ha stöd för mobila enheter och så vidare. Jag scrollar ner i listan här och ser alla properties som den här har och jag ser alla statiska metoder som den här kan. Den kan till exempel hämta accelerationsevent. Det kan väl vara bra om man gör mobilspel. Get Key och Key Up och Down Mouse Buttons Get axis, Returns the Virtual axis Identified by axis Name Ja, ska jag trycka uppåt, neråt, höger, vänster? Ja, då är det ju axis som jag är intresserad av. Hur funkar den där då? Vi trycker på den. Okej okay. Public static Float Get axisName). String axis Name det där är funktionsdeklarationen på hur den här get -axis funkar. Jag kan läsa lite grann om hur den här fungerar och här kommer ett kodexempel också. Bla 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 bla. bla. Input.getaxis, Vertical och horizontal, Ja. Det där låter ju rimligt eftersom det just är Vertical och horizontal som jag vill hämta in. Så jag skriver in i min kod input.getaxis. Input och vi kan väl börja med att säga horizontal. Här är ett bra ställe att stava rätt för övrigt, för stavar man fel så blir det ingenting bra. Då blir det ett fel, ett error. Hade nästan varit bra om jag hade gjort ett fel här. Vi hämtar i alla fall in eh, horizontal och Vertical där. Vi behöver ju spara såklart eh, de värdena som åker ut. På något sätt så vill jag spara undan det där. Jag vill lagra värdet som horizontal har. i Horisontal. Så! Nu. Vad praktiskt, jag säger att man måste stava rätt och så stavar jag helt fel. Så vi behöver spara undan de här värdena, för de här värdena ihop, horizontal och vertical, de ska ju bli en riktning som vi ska skicka in i vår funktion. Det var ju det som var målet med dagen, så jag behöver spara undan de här värdena. Jag skapar med en flyttalsvariabel som vi kallar för move horizontal exempelvis och säger åt den här Move Horizontal att lagra värdet från horisontellt, det vill säga om man tryckt höger vänsterknapparna liksom. På samma sätt så gör vi även en Move Vertical. Som sparar undan vertikala rörelser. Så! Funkar nu det här? Vi kan testa. Jag sätter två stycken snedsträckar där för att av kommentera den där raden. Nu vill jag veta, funkar det här Move Horizontal och Move Vertical? Att testa om saker och ting funkar i Unity gör man lättast med att säga ett debug.log meddelande och eh, vi kan väl säga här... Horizontal... Jag vill skriva ut vad jag har för värde på Horizontal så jag skriver ut. Det värdet och sen så vill jag skriva ut Vertical också. Och då är det Move Vertical som jag vill skriva ut. Så jag gör en liten debuggutskrift här. Om man i update-knappen har tryckt på de här Move horizontal eller Move Vertical, det vill säga piltangenterna, då säger jag debug.log och sen så skriver jag ut värdet som Move Horizontal och Move Vertical har just nu. Ett kommatecken där så blir det riktigt vackert. Jag sparar det där, hoppar tillbaka till Unity och är nu intresserad av min konsolrutare där, där eventuella meddelanden kommer att skrivas ut. Med konsolrutan öppen så trycker jag på play-knappen. eller rätt sagt jag trycker på play-knappen och sedan öppnar konsolrutan. Här ser vi att det sprutar ut loggmeddelanden. Det är lite svårt att se allt det där, men som tur är så har vi den senaste längst ner i hörnet. Jag vågar inte dra muspekaren dit för då funkar ingenting. Så med spelet igång så trycker jag på exempelvis, jag får trycka in spelrutan, vi ser Move, Horizontal och Vertical är 0. Om jag då trycker på pil upp exempelvis så ser jag att Vertical ändrar sig. Om jag trycker på Horizontal så ser jag att siffrorna som har med Horizontal ändrar sig. Jag trycker alternerande på höger och nu på vänster och då ser vi att värdena ändrar sig mellan 1 och 1 och 0 då är det i stilla läge så att säga uppåt, fullt uppåt, då blir vertikal 1 och fullt nedåt så blir vertical 1. Bra! Då vet vi att vi har lyckats att snappa upp tangentbordstryckningarna så vi kan ta bort den där raden för den behöver vi inte längre. Nu ska vi nämligen se till att skapa oss den här rörelsen som vi precis har snappat upp. Vi vill fixa i ordning våran riktning helt enkelt. Så för att fixa i ordning den här riktningen så om jag inte minns helt fel så ville Add Force ha en vektor 3 så vi kan väl skapa oss en vektor 3 som vi kallar för riktning. Nu ska vi... Hur ska vi skriva den här riktningen... Riktning? Kors vad jag stavar illa idag! Riktning, okej. Okay. Hur får vi då de här värdena att bli en riktning, en vektor 3? Ja, vi säger att våran riktning, det var den vi hade. Den ska då bli en vektor 3, så vi säger new, vektor 3. Vektor 3 var ju den som gav oss en riktning. En vektor 3, ja hur funkar den? Ja, den vill ju veta, om vi tar och suddar bort lite här och skriver vektor 3 igen, så kommer hjälpen upp här. Det finns tre olika saker man kan säga till vektor 3 om. Den första är tom. Nästa grej vi kan säga till ger oss en x-koordinat och en y-koordinat. Och den tredje grejen är att vi får in ett x-värde, ett y-värde och ett z-värde. Så vilken av dem är den som jag ska använda? Vi hoppar tillbaka till Unity och tittar på våra Gizmos här uppe. Jag vill kunna flytta min markled. Så om vi tittar vad som står på mina axlar. Så y. Ja, den går ju uppåt, den vill jag inte använda. X vill jag använda för den går åt ena hållet och Z vill jag använda för den går åt andra hållet. Så det är X och Z som jag är intresserad av. Hoppa tillbaka till kodeditorn. X, Y och Z vill jag berätta för den här vektor 3. X-ändringen, eller det som då ska hända i X-led. Ja, det är ju naturligtvis den här Move Horizontal, det är den som är i X-led. I Y-led ska det vara 0, det vill säga ingenting ska hända i Y-led. 0 skriver vi som 0,0f, det är ett flyttal som vi ska skicka in där. I Z-led så är det Move Vertical som vi vill skicka in. Nu har vi då gett en riktning som är den här vektor 3 i X-led och z-led. Nu kan vi då anropa den här fixed update-funktionen därför att nu har vi en riktning på det hela. Vi sparar vårt projekt, hoppar tillbaka till Unity, visar upp spelfönstret och trycker på play-knappen. Spelet startar och jag trycker på högerpilen så mycket jag orkar Strålande, bollen rör sig. Jag trycker på vänsterpilen, bollen rör sig tillbaka och där kommer den in i bild också. Jag kan hålla in pilen framåt för att den ska gå uppåt, jag kan hålla in pilen bakåt för att den ska gå neråt. Det här verkar ju fungera ganska bra, men kors i Göta Petter, var det går långsamt? Jag tycker att vi ska spida upp det här lite grann och höra häpna, det gör vi i koden. Vi hoppar tillbaka till vår kodmiljö. Jag vill spida upp det här på något sätt. och Det sättet vi gör, vi lägger till en speed på det här. Så vi tar och skapar oss ett vi kan skapa oss ett heltal. Int speed exempelvis. I startfunktionen så tilldelar vi den här speed ett värde, låt oss säga gånger 10 och sedan så multiplicerar vi helt enkelt våran riktning här nere med gånger 10 helt enkelt, eller rätt sagt gånger speed. Så på det sättet så kan vi då multiplicera den här med ett värde. Vi skapar oss en variabel speed, vi säger att speed är 10 och sedan multiplicerar vi kraften som vi lägger på det här med denna speed. Vi sparar Hoppar tillbaka till Unity och ser <laughs> vad skillnaden blev. Tar och trycker på play-knappen. Nu trycker jag på pilen här uppåt och jag ser att den här bollen rör sig ju avsevärt snabbare. Gånger 10 snabbare skulle jag nästan säga att den till och med rör sig. Så nu tycker jag att bollen rör sig mycket bättre än vad den gjorde förut. Det här det här kan nog bli någonting det här tror jag. Vi har gjort en bra början på spelet. Eh, lite grann återstår allt men nu kan vi med fysikens kraft eh, hantera våran spelare och eh, allt blir möjligt på grund av att vi gjorde en rigid body som är den grej som gav fysik till något. Vi använde dokumentationen för att ta reda på vad rigid body var och vad man kan göra med en rigid body. Vi såg bland annat där i listan att till en rigid body så kan man ge en knuff som på Unity programmeringsmanér heter add force. Vi såg att den här add force ville ha någon form av vektor 3 som är vilket håll ska knuffen komma ifrån? Vektorn 3, det är den som är riktningen på knuffen och den här riktningen får vi reda på genom att fråga tangentbordet efter vilka knappar man har tryckt på. Så vi har gjort jättemycket kul i skript och lite grann återstår för att få spelet precis som vi vill ha det.